Tjenare. Ja, det ser vi med det. Jajamän. Då kör vi på Arvored. Yeah. Sitter här i min hörna. Det är ganska behagligt faktiskt. Det är inte så det är jättevarmt. Det är lagom varmt tycker jag för min smak. Så det är skönt och det är en härlig söndag idag. Några ungdomar som är där borta och sparkar fotboll. Det är härligt. Som det ska vara. Barnen ska ha roligt. Och vi ska njuta av livet allihopa. Jag blev så glad när jag hörde från Jenny igår, Jenny Stid från USA, att hon lever, men hon är dessvärre sjuk. Hon ligger på sjukhus. Tragiskt nog. Hon låg på ett sjukhus men flyttade till ett annat. Men vi ber för henne att hon ska bli bra och komma tillbaka igen med full kraft. Verkligen. Och jag gjorde ett inlägg på Facebook också om det här då, va? Och folk har ju uppmärksammat det och jag bugar och tackar er alla från hjärtat, djupet av mitt hjärta att ni gjorde detta och tog er till er det. Vad ska jag säga? Att, och jag tänkte på det, det var en kille som kommenterade då nu vad det närmar sig det här jävla valet om WHO. Och han, den där jävla grisen som sitter i toppen där på WHO. Ni vet, den där lite mörkare mannen. Som då vill att han ska bestämma över alla världens länder. Vad det gäller vaccineringar och skit och allt på det. Och jag kommer inte ihåg allt. Och, då, och jag säger det. Om inte folk har vaknat i detta avlånga land nu. Och protesterar innan det är för sent. Ja, då vet jag inte. Då kan vi lika gärna lägga oss ner och skita i allting i fortsättningen då. För att skriver de på det här avtalet, Vingmöten och kompani, då ska de hängas offentligt, de här jävla nötterna i Stockholm. För det är så här som han skrev, hans skribenten, att om Sverige går med på det, då är det tvångsvaccinering som gäller. Märk väl, då är vi tvingade att ta det här jävla giftet. Och som grädde på moset, gör vi inte det, om vi inte tar den här skiten i våra kroppar, då blir vi bötfällda. Och hur mycket det kommer att kosta, det vet jag inte. Men vi skulle då i alla fall bli bötfällda då. Snacka om diktatur, gott folk. Alltså jag säger bara det, vakna nu och sprid den här informationen till vänner och bekanta, nära och kära, gamla och unga. För att vi måste sätta stopp för detta och visa den där Vingmöten att det här går vi inte med på. Och jag hoppas att det är fler länder som inte skriver på det här skiten. Och gjorde man det så hade man tydligen, om jag förstod det där, 3 månaders ångersrätt. Men vi ska aldrig skriva på det överhuvudtaget. Aldrig. Vi ska inte göra sådant Barcelona-avtal som den här skosula skickar iväg den här käringen och göra och skriva under. Utan att fråga svenska folket återigen den gången då. Det var bara att åka ner och skriva på och så gnuggar vi händerna. Nu har vi gjort det bra i år. Jajamän. Svenska folket visste ingenting. Jo, inte jag heller. Absolut inte. Så att ska han få enväldig makt, den här gubben i WHO, ja då kan vi ju räkna våra dagar. Och får vi den här jävla skiten i kroppen, jag kan undra hur många kommer att dö, hur många kommer att få hjärtinfarkt, hur många kommer att få sviter av olika slag med sjukdomar som de aldrig haft tidigare. Snälla, älskade ni vänner, alla på YouTube, alla andra människor också. Ni måste vakna och sprida det här. Vi måste sätta stopp för den här galenskapen. Och vi ska ut ur EU dessutom. Vi ska inte vara kvar i det jävla dåruset där nere i Bryssel. Vi ska göra som England. Vi ska gå ut där i plan. Sen på det kostar vad det vill. Och även om det skulle bli jobbigare för oss och så. Men vi ska bestämma själva vårt eget land. Det ska inte de jävla idioterna göra där nere. Absolut inte. Så att... jag har ju sagt att jag inte ska rösta några fler gånger. Jag har sagt att jag kommer aldrig mer att rösta. Men denna gången får jag nog vika mig och ändra mig. För att jag ska rösta i EU-valet. Jag ska rösta på Kasselstrand. AFS. Jag ska vika mig mitt beslut. Jag var ju fast besluten att inte rösta överhuvudtaget mer.
Men jag får krypa till korset. Jag måste göra det och jag ska rösta då på AFS Kastestrand. Inget annat. Det blir min sista röstning alltså, det kan jag lova. Någon mer röstning kommer jag aldrig göra. Inte 2026. Aldrig i livet. Nej, nej, nej. Jag kanske inte lever då. Jag kanske dör då. Fan, vet jag. Men det är ju så här att ont krut förgås inte så lätt. Nej, just det. Så är det. Men vi får väl se, som sagt, vad som händer. Men försök att väcka era medmänniskor så är ni snälla. För det kommer att gå åt helvete annars, jag lovar det. Och det kommer att gå åt helvete med sång och musik. Sen sitter vi där med skägget i brevlådan och kan beklaga oss. Tragiskt, va? Ja, det är jättetråkigt. Men vi har ju chansen nu att visa var vi står. Men svenska folket är inte så eniga. De är inte det. De tänker bara på sig själva. Bara jag har det bra. Så skiter jag och grannen dör inne eller på en spruta. Skiter vi jag i. Ja, ni fattar ju själva. Men gott folk, jag vill bara väcka er och påminna om den här skiten här som ni vaknar och röstar på. Inte, jag hör på att stoppa det här idiotregeringen att inte rösta på det här. Och Sverigedemokraterna, de kan man inte lita på. För de säger en sak och menar en annan sak. Det har de gjort så många gånger nu med Jimmie Åkesson. Så honom litar jag inte ett jävla piss på. Han bara pratar massa galmatia. Sen när det kommer till kritan så svänger han och ljuger och går åt andra hållet. Så de kan dra åt helvete, Sverigedemokraterna. Ja, det var det mina vänner. Det var söndagens bibelord. Ni får ta det som ni vill. Ni får ha det så bra allihopa. Var rädda om varandra. Sträck ut en hand till den som behöver ett handtag. Ni kan ha hjälp med att klippa gräsmattan eller vad fan som är åka handla eller vad som helst. Det är så lite. Det ger så mycket att göra den här lilla gesten. Jag lovar er. Tjingling från 90 grader i Angered.